have come into his house and gathered in his name to worship him. Magnify his name and worship him.
Och så får de sitta ner. Tack och lov. Vi ska fortsätta att sjunga, hörni. Tänk dem hjärtan. Tacksamma till denne vän. Jag tycker vi ger de här systrarna en applåd också. Nu systrar får ni gå och sätta er och vila lite. Så ska ni strax få leva.